Hej! I den här tredje delen av att skriva referat tänkte jag gå igenom hur man gör. Det är möjligt att du genom att titta på det tidigare, det visade hur ett referat ser ut, att du utifrån det fattar hur man ska göra ett referat. Jättebra i så fall. Men om du fortfarande känner dig osäker så tänkte jag nu gå igenom lite mer i detalj hur man kan göra när man skriver ett referat. Och då har jag en förslag till arbetsgång här. I 6 steg. Den tycker jag fungerar ganska bra. Det finns andra sätt att jobba, men det här är en arbetsgång som jag gillar i alla fall. Första steget är att läsa den text som du ska referera. Den kan man ofta läsa flera gånger, kanske först en gång bara snabbt. Och sen en gång lite mer noggrant. Eller så läser man den en gång samtidigt som man gör det här. Man markerar viktiga ord eller meningar i texten. Och här kan man ju fundera på hur vet man vad som är viktiga ord och meningar. Jag ska återkomma till det. Sen, tredje steget blir att skriva upp de här markerade orden eller meningarna på ett separat papper. Fjärde steget blir att utifrån de här markerade orden och meningarna skriva ihop en egen text. Just det här steg 3 och 4 här kan ibland behöva göras. Alltså att det finns understeg i det. Att man kanske behöver skriva ett par gånger innan man kommer fram till att skriva en egen text. Men ja, i stort sett funkar det på det här sättet. Den femte delen är att kontrollera texten mot originalet. Och det här handlar ju om att se till att det faktiskt stämmer överens. Att man just gör den här sakliga framställningen. Att man inte värderat eller vinklat referatet. Och då kan det behövas att man skriver om vissa saker, lägger till eller drar ifrån och snyggar till referatet. Och sen slutligen att se till att källa- och referatmarkeringar finns med. Jag tänkte visa lite hur jag gjorde när jag gjorde det här referatet som jag presenterade i den förra presentationen. Och här har vi den texten som låg till grund för referatet och den här texten, den första litteraturen. Jag tänker inte gå igenom den i detalj igen, läsa upp den eller så. Utan här tänker jag bara visa, lägga märke till liksom textens struktur är en ganska bra sak. En text, i synnerhet en faktatext som det här, har vissa kännetecken. Den har till exempel en rubrik, alltså namnet på texten eller vad man ska kalla det. Sen består den av olika stycken. Just den här texten består av 3 stycken. Här har vi stycke 1. Sen kommer stycke 2. Och så kommer stycke 3 där nere. Och varför är det viktigt att lägga märke till stycken i texten? Återkommer strax till det. Jag ska säga att här nere står ju också det som jag kan använda när jag ska göra en källhänvisning till den här texten. Men varför är det viktigt att lägga märke till stycken? Jo, i en faktatext så finns en princip för styckeindelning som är att varje stycke ska säga åtminstone något viktigt. Så när jag ska göra om den här texten och göra en sammanfattning eller ett referat av den, då kan jag tänka utifrån styckena. Tänka, varje stycke säger någonting. Och då ska jag försöka få med någonting från varje stycke i mitt referat. Det här håller inte alltid. Ibland finns det stycken som är späckade med viktig information. Ibland så finns det stycken som är ganska ointressanta. Men det är i alla fall en allmän princip, en tumregel som man kan utgå ifrån. Och om du är osäker över vad som är viktigt så kan ett bra första steg vara att titta på styckena och sen markera den första och den sista meningen i varje stycke. Och varför den första eller sista meningen i varje stycke? Jo, därför att i faktatexter så är oftast den viktigaste informationen antingen i den första meningen eller den sista meningen i varje stycke. Antingen är en text upplagd som så att stycket innehåller ett huvudpåstående, ett huvudfakta. Första meningen som sedan utvecklas och förklaras i de följande meningarna.
Eller så är det tvärtom att stycket innehåller ett resonemang som leder fram till en slutsats som kommer då i den sista meningen. Så markerar du första och sista meningen i varje stycke, då kommer du rätt nära de centrala grejerna i texten. Det här håller inte heller alltid, som vi kommer att få se. Men det är en bra utgångspunkt om du är osäker på det här med vad som är viktigt och inte viktigt i en faktatext. Okej, nu tänkte jag tillämpa det här på den här texten, på varje stycke. Så vi kan börja med stycke 1 som vi har där. Och markerar jag det första och sista meningen i det här stycket så kommer det se ut så här. Märk att det är lite där i mitten som då försvinner. Ja, jag måste göra ett urval. Förhoppningsvis har jag här fångat det viktigaste i det här stycket. Jag går vidare till stycke 2. Stycke 2 är lite kortare än stycke 1. Den består faktiskt bara av 2 meningar. Så jag använder den här metoden att markera första och sista meningen i varje stycke. Så kommer det här stycket att bli helt markerat. Och det här kan ju vara lite av ett varningstecken. Förmodligen så kommer jag behöva, när jag väl ska skriva ihop mitt referat, att kanske stryka lite i det här, för jag får kanske med lite för mycket eller så. Kanske egentligen bara en av de här meningarna som är riktigt intressant för mitt referat. Men än så länge lämnar jag det på det här sättet. Stycke 3, när jag markerar första och sista meningen, ser ut så där. Okej, då har jag markerat. Nästa steg är att jag skriver ut det här på ett separat papper. Och då ser det ut så här. Jag har skrivit första och sista meningen i stycken på ett separat papper. Och brutit upp originaltexten. Nu kan det behövas att jag går in lite mer i detalj här och tittar på, okej, men i de här meningarna, vad är det som är de centrala orden i dessa? Och tittar jag på de här meningarna en och en, jag börjar med den högst upp till vänster här. Den äldsta litteratur som har skrivits ner och därmed bevarats kommer från den sumeriska civilisationen i Mesopotamien, nuvarande Irak. Ja, vad handlar den här om? Den handlar om den äldsta litteraturen, så det kan vara bra att ha med. Och så talar den om varifrån den här äldsta litteraturen kommer. Så jag markerar det lite extra. Det är nog det viktigaste i den här meningen. Jag går vidare till nästa. Den existerade omkring år 3000 före vår tideräkning. Ja, före vår tideräknings början. Ja, det här talar ju om när den här civilisationen fanns. Så markerar jag det. Nästa här då, kunskap om sumerernas liv och tänkande, bla bla bla, kan vi få i Gilgamesh-eposet, världens äldsta skönlitterära text. Aha, här får vi liksom något nytt vad. Världens äldsta skönlitterära text heter Gilgamesh-eposet. Okej, jag markerar det. Och sen kommer det här, som namnet antyder här verket, ett epos, alltså en lång versberättelse om hjältekungen Gilgamesh. Det är någon slags förklaring här av vad ett epos är. Ja, alltså en lång versberättelse. Okej. Okay. Jag kommer att författaren till Gilgamesh-eposet är okänd. Och sen kommer det här. Hon hette Enheduanna och så vidare. Markerar jag det där? Där har vi ett namn. Det kan mycket väl vara viktigt. Men här kanske jag börjar känna att min teknik inte riktigt har fått med allting. För titta på föregående mening. Författaren till Gilgamesh-eposet är okänd. Och sen kommer hon hette Enheduanna. Försöker jag bara sätta ihop det här rakt av så kan det nog bli lite konstigt. Jag måste kanske gå tillbaks till originaltexten. Läsa det här sista stycket för att se vem var den här Enheduanna egentligen. Och kanske införa det i mitt eget referat så att det blir tydligt vad det här handlar om. Annars kanske någon börjar tro att Enheduanna är författaren till Gilgamesh-eposet. Men så står det inte i originaltexten.
Så, nu skriver jag ut bara de här orden och fraserna som jag markerade i de här meningarna. Här har jag satt äldsta litteraturen från Mesopotamien, nuvarande Irak. År 3000 före vår tideräkningsbörjan. Gilgamesh-eposet, världens äldsta skönlitterära text. En lång versberättelse. Författaren okänd. En Heduanna, det här namnet. Och sen, om jag tittar tillbaka till originaltexten, så står det om den här En Heduanna, att hon alltså var den första till namnet kända författaren. Så då lägger jag till det här. Det blir ett litet tillägg från min ursprungsteknik. Men så kan det vara. Just det här första och sista meningen i varje stycke. Jag får ut huvuddelen av vad texten handlar om. Men ibland kan jag behöva lägga till eller dra ifrån om. Okej, nu ska jag sätta ihop det här till en text. Och då har jag spaltat upp de här stödorden eller nyckelorden här vid sidan om. Och så funderar jag på hur ska jag liksom bygga ihop de här till något fungerande. Ja, tänker att de här första här kan jag slå ihop till en mening på det där sättet. Den äldsta litteraturen kommer från nuvarande Irak och är ungefär 5000 år gammal. Och då försöker jag här liksom lite grann tolka om saker. I originaltexten används det här namnet Mesopotamien. Det kände inte jag mig riktigt bekväm med nu när jag skulle skriva mitt referat. Så jag tar bara förklaringen av vad är Mesopotamien? Jo, det är nuvarande Irak. Och så får det räcka. På samma sätt med det här år 3000 före vår tideräkningsbörjan. Ja, känns också lite jobbigt att ha med. Så då funderar jag på hur kan jag skriva om det till någonting som betyder samma sak, men ja. Och då får jag det här då, ungefär 5000 år gammal, eftersom det är tidigt 2000-tal nu då. Räknar jag bakåt så blir det 5000 år. Ja. Sen är det flera stycken nyckelord här som handlar om det här Gilgamesh-eposet. Och då sätter jag ihop det till en mening, eller ja, i det här fallet så blir det faktiskt två meningar. Jag skriver så här. Den äldsta bevarade berättelsen heter Gilgamesh-eposet. Författaren till den berättelsen är okänd. Och då kan du se nu att jag gjorde en liten strykning här. Det här att det är en lång versberättelse, det kände jag att nej, jag tar inte med det. Jag känner inte att det är jättecentralt att förklara vad ett epos är för någonting. Du kanske inte håller med om det, utan du kanske skulle vilja ha med det, och då gör du naturligtvis det. Det här är lite just en urvalsfråga. Jag tänker att jag säger i alla fall, jag vrider i alla fall inte informationen. Jag säger inte att ett epos är någonting annat än vad det är, liksom, eller ta bort någon annan vital information. Sådär. Så jag hoppas att det här ska funka. Och sen de sista informationen som jag fått ut sätter jag ihop till en enkel mening så där. Den äldsta kända författaren hette En Heduanna. Och som du ser här då, att alltså, det är lite det här jag menar just med egna formuleringar. Att jämföra det här med originaltexten, så ungefär samma information. En del har blivit bortvald förstås av mig, men i stort sett säger det samma sak. Men det är inte så att jag har använt egna ord hela tiden. Det är inte så att jag har försökt byta ut Gilgamesh-eposet eller äldsta eller något sånt. Utan vissa ord kommer ju tillbaka, för det handlar ju om samma sak. Men jag försöker göra egna meningsbyggnader, egna formuleringar av det. Sen ska det här naturligtvis göras till ett referat. Sätter jag de här meningarna som jag skrev efter varandra, så får vi den här sammanfattningen. Va? Och sista blir då att jag behöver lägga in de här källhänvisning och referatmarkeringar. Och gör jag det så får jag den här. Då blir referatet. Och så där går det till.
Det är i alla fall ett sätt att jobba som jag själv tycker funkar ganska bra. Och som du kanske märkt här, att det blir just eftersom man gör ett urval av information så behöver två referat av samma text inte nödvändigtvis se likadana ut. Du kanske inte håller med om det urval jag har gjort. Jag hoppas att det ser ganska likt ut i alla fall. Du kanske vill stryka bort några saker. Du kanske skulle vilja stryka bort det här att författaren till berättelsen om Gilgamesh är okänd. Kanske inte du tycker det är så viktigt. Det räcker med att berätta om Gilgamesh eposet. Mycket möjligt. Du kanske hellre vill ha med en förklaring av vad Gilgamesh eposet handlar om. Som det ju faktiskt fanns i originaltexten. Och då tar du med det istället. Och det här blir en förhandling just. Att man kan behöva diskutera sitt referat med någon annan och så. Och olika referat av olika personer kan skilja sig en smula. Men inte för mycket förstås. Ungefär den här informationen bör du nog få med från originaltexten. Men just därför att det kan vara lite svårt det här med vad ska jag ta ut och vad ska jag ha kvar, så brukar jag alltid rekommendera att låt någon annan läsa ditt referat så att du får någon annan synpunkt på, är det klart, är det tydligt, har du representerat originaltexten tillräckligt okej?